Oskar, är du klar på toan? Ja. Får jag duscha då? Ja, jag vloggar här. Vill du se någonting? Det här är Benjamin, han ska med imorgon. Kul. Men helvete, har du för jävla mos? Hej allihopa och välkomna till en ny video här på min kanal. Idag är det torsdagen den, jag ska se, 2 november. Och ja, jag sitter här och sminkar mig lite. För idag är det Megadance Weekend, dag 2. Och jag ska köra disco solo. Jag är skittaggad. Ja, klockan är, vad sa jag? 05:59, jag sa inte det. Och vi ska åka klockan 8. Pappa hämtar oss här utanför, så det betyder att vi såg om 2 timmar. Och jag har börjat så här sminka mig lite. Eller jag sov med lösögonfransarna och sen så såg jag med en så här stenhård tofs. Så att, ja, det var inte det skönaste. Jag har bara sovit några timmar. Så jag vet inte hur det kommer gå. Men ja, jag får bara köra. Så om 2 timmar, då ska vi åka. Och Megadance Weekend Day i Uppsala i år. Ja, jag är astaggad. Och på tävling då. Då tänker jag berätta lite sen också när vi sitter i bilen. Men jag kan bara säga det. Vi är 35 stycken som tävlar mot varandra. Och jag behöver komma på plats 9 för att få min första prick i guldklass. Så det kommer nog bli ganska svårt. För det är ganska hård konkurrens. Men vi får hoppas på det bästa, så kör vi. Okej, så jag glömde filma allt. Jag sitter och äter frukost också. Och det ser ganska äckligt ut, men det blev lite snabbt idag för jag har inte så mycket tid. Så det blev bara 2 mackor som ligger lite och sen så lite tonfisk och lite plommon. Men nu ska jag fixa mig vidare så ses vi sen. Så ett litet lifehack till mig, från mig till alla tävlingsdansare, det är hur man ser dem med ögonbrynen för att de ska hålla sig uppe. För man vill inte att de så här ska gå runt och så. För man blir ju väldigt svettig när man dansar, speciellt disco. Så då har jag en, då, som jag alltid brukar göra. Helt vanligt hårspray. Jag har det här. Det är stenhårt verkligen. Det är liksom 5 av 5. Det är liksom det starkaste man kan hitta. Så då börjar jag spraya. Jag vet inte om den är läcken. Men jag bara sprayar på en sån här vanlig liksom. Borste så ganska mycket. Och sen så börjar jag dra upp på ögonbrynet. Och det blir så. Alltså det stelnar så fint. Och de rör sig liksom inte på hela dagen. Så det är så bra. Och de blir jättemörka också eftersom de blir blöta. Så man behöver liksom inte färga dem om man inte vill det. Eller så här måla dem liksom. Jag tror ändå jag kommer måla dem lite. Men alltså ni ser ju. Sen fixar man ju formen efteråt såklart. Ja, men jag kommer tillbaka när jag är klar med båda. Så där, nu ser de jätteljusa ut. Men jag har färgat dem lite, eller målat dem. Och alltså, ja, det är mitt bästa tips till tävlingsdansare.
Men jag kommer tillbaka när jag sitter i bilen och är klar. Här är lillebrorsan, han ska med idag. Fuck you! Ska det bli kul? Nej, det här är detta. Han ser alltid så, men han tycker det ska bli jättekul. Så. Det är inte. Jo, vi ska åka om en kvart kommer pappa. Och jag glömde säga att, ja, jag ska ju fixa mitt hår i bilen då. För det tar ju 3-4 timmar väl. 4 timmar till Uppsala, så att, ja, men det ska bli jättekul. Och jag kom på att det är min första Megadance weekend, liksom, någonsin. Jag har aldrig varit med på Mega förut, för jag började tävla förra året i november. Och då hade Megadance weekend redan varit, så ja, det ska bli jättespännande, första. Och det ska vara typ så här 2 salar, eller typ så här hallar, halv A och halv B. Och jag ska tydligen vara i halv B. Och det är så olika bakgrunder liksom där man dansar. Och då finns en vit sal och en svart sal. Och jag är i sal B och det är den vita salen. Det gillar jag jättemycket för det är mycket finare och ljusare ljus där inne. Men ja, så nu ska vi åka om en kvart och sen så får vi se hur det går helt enkelt. Alltså jag... Benjamin! Va? Kom! Varför? För att... Ja, jag hoppas att jag kommer in på 9:e plats för då får jag en prick. Men jag tror jag kommer komma typ 12 V35. Ja, men jag blir, ja, jag vet inte. Jag blir nöjd om jag kommer 9. Benjamin, vad tror du jag kommer få placering? 8. Det skulle ju vara kul alltså. Och få första pricken i guld. Ja, men vi ska komma kvart så vi ses sen. Säg då. Nej. Lite färdkost. 1,5 kilo godis. Ja fan, vi ser hur godis det är med det. Kör din jävel. Okej, okay, och jäklar. Så nu går vi hem med lite packning och så. Eller alla våra grejer. Och vi ska åka nu. Pappa är här typ vilken sekund som helst. Och så blir det bara 4 timmars bilresa. Alltså jag är så taggad. Är du taggad? Eller är det 3 timmar? Jag vet inte. Nej, 4 timmar är det. Ja, men alltså jag har en finne där i pannan som ni ser. Och den syns ju. Men jag kan inte måla över den mer. För jag har liksom försökt. Men det ser bara, det blir liksom kakigt då. Så att, ja. Vi får hoppas att det inte spelar någon roll. Eller det kommer inte spela någon roll. Alltså. Ja, så nu ska pappa komma här. Ja. Just det, jag glömde säga att efter tävlingen så ska vi även möta upp en person. Hon är typ ett förälder mig tror jag. Så här utanför arenan typ. Och jag kan min röst. För att jag ska kolla på en ny direkt. En så här typ, vad är det för färg? Där kommer den tror jag. En blå direkt. Eller typ blå, ni vet, turkos typ. Den är jättefin med så långa armar och så. Som jag kanske kan köpa. Så jag ska testa den direkt efter tävlingen. Men då kommer vi behöva vänta en liten stund på att hon ska ha tävlat klart. För hon tävlar i Star, en klass över mig, och hon är lite äldre. Jag pallar. Så vi ska vänta 50 minuter på henne. Men vi ska fika och sånt under tiden och ladda bilen för vi har en elbil, så att det kommer bli perfekt i tid. Ja, så det ska vi göra efter tävlingen så ni vet det. Men ja, vi kommer vara hemma typ vid 10. Här kommer pappa. Wow, nu ska vi åka. Okej, så nu sitter vi här i bilen och hur långt har vi åkt pappa? Vi har åkt 15 mil ungefär. Och då har vi typ 20 kvar. Ja, typ 18. Satte vi typ framme om 2 timmar. Ja. Och ja, så att jag så ska jag sätta upp håret och sen ska vi äta på donken och så innan vi ska gå in i arenan. Men vi är väldigt taggad. Jag har då med Benjamin här, han är astaggad. Han ska spela fotboll och så. Om det finns en fotbollsplan där i närheten. Och här är pappa. Han sitter och kör. Hej. Ja, honom känner ni igen vid det här laget. Så att jag ska sätta upp mitt hår nu. Så ska jag filma lite. Så nu är vi typ i Västerås och vi skulle ta drive-in på McDonalds. Men ja, det regnade därför jag håller så här. För att inte håret ska bli rakt igen. Men alltså den var ju tydligen stängd, den här drive-in. Ja, så vi var tvungna att gå in och beställa mat. Så det kommer ta lite tid, men vi ska vara snabba för att ja, vi har gått om tid på oss. Men det är ändå nice att vara ute i god tid så man hinner värma upp och så. Ja, men nu ska vi gå in här. Den är så självklart.
Nu hittade vi en donker som hade öppen drive-in. Så vi har köpt lite. Vi ska bara vänta på att vår mat kommer. Men vi har säkert grönsaker så länge. Och jag kör om prick 2 timmar. Oj. 3 timmar. Va? 3 timmar. Jaha, 3 timmar. Ja. Mm. Så att vi ska äta grönsaker. Och mjölk. Ja, mjölk. Jättegott. Och jag har beställt en vegetarisk hamburgare. Alltså en Happy Meal då. Vad har du tagit? Han tog samma. Mitt är exakt samma, bara jag tog mor och sånt och äpplen. Jag vet inte varför jag tog det. Hej, får jag fråga om man vill låta bilen? Har ni något på framsidan här eller? Ja, vi har den på framsidan. Är det snabbladdare eller är det som inte kan? Jag tror en av dem är det. Ja, då provar jag det. Toppen, tack för hjälpen. Äntligen lite mat, alltså gud. Nu har vi stannat här och laddat bilen medan vi äter. Så det är perfekt. Ska inte du dricka lite mjölk? Alltså du har ju bytt. Skärpte. Så det ska bli asgott. Alltså jag kör liksom 3 timmar. Jag är lite stressad. Måste jag säga. För det tar ju typ en timme att värma upp och så. Sen så måste jag sätta upp mitt hår och allting. Sen så måste vi hitta en butik. Där vi ska köpa extra. Vad heter det? Vad heter det? Säkerhetsnålar. Som jag ska ha i. Här i bak. Och jäklar. Men gud. Hallå. Ja, men det löser sig. För jag ska på mig ett hårband sen som täcker hela pannan så att... Ja, men... Alltså det här är asgott. Vad gör du hamburgaren? Klockan är, ni för er som undrar, 11 och någonting. Vad är klockan? 11 typ, 11:30. Men du har ju mobilen, du kan kolla vad klockan är. Men jag kan inte se när jag laddar. Ja, men nu stoppar du sladdningen. Vad bra, pedofil. Här, så det var ett fel när vi ska ladda. Så det funkar liksom inte. Men sen så kom det någon som pappa fråga. Han hjälpte oss liksom när vi laddade. Det går avsnabbt. Ja. Alltså vi är jättesena. Jag fattar inte hur vi ska hinna. Vi ska vara där om 40 minuter så hinner värma upp. Och det tar en timme och 10 minuter att åka dit. Så att, alltså jag får uppdatera er hur det går. För att det här kommer inte sluta bra. Men vi får bara köra liksom snabbt. Ja. Vi sitter och käkar godis i alla fall. Så nu har jag kört och alltså först gick jag vidare, vi var 35 stycken, då gick jag hälften vidare till kvartsfinal och då gick jag vidare, så jag, alltså såhär, ja då gick jag vidare med hälften liksom. Och sen så gick typ hälften av det vidare till semifinal och då gick jag vidare till semi, så att nästan så kom jag inte till final tyvärr. Så jag kom 11 av 35, jag fick ingen prick för jag hade behövt komma 9 för att få prick. Men alltså jag är ändå nöjd såhär. Alltså det var liksom mega dance weekend. Det var jättemånga så att. Ja, men nu ska vi hem och äta. Ja, nu sitter vi här och käkar lite godis. Alltså det är såhär han har pappa här i. Den här gick i buss eller godis. Och... Oh, den är min. Vi pallar inte godis av mig. Nej, ja, så jag kommer då 11 av 35. Alltså jag skulle säga, jag är inte missnöjd. För att alltså såhär. Liksom 11 av 35, jag slog fortfarande ut 24 stycken. Men, alltså jag fick ingen prick. Men ja, alltså det gick som det gick liksom. Jag gjorde mitt bästa, jag tappade faktiskt inte bort mig. Eller en sista gång jag körde så gjorde jag bara lite så här improvisation, men... Det gick bra ändå, det var inte så här någonting som syndes runt det. Så nu ska vi... Oh, den här är alldeles enkelt gräddkola. Han kallar TikTok. Ja, så nu ska vi åka hem. Överhård. Men, och, alltså, om vi inte upptäcker den här, då är jag bög.
Ja, jag brukar. Ja. Nu ska vi hem. Vi kommer hem typ 10. Eller, då ska vi träffa en person. Ska vi träffa en direkt. Säkert en gammal gubbe. Va? Ja, den är typ blå. Så jag kommer tillbaka när jag har gjort det. Okej, så nu sitter jag till godis. Klockan är typ 5:30. Det är becksvart ute, så jag måste ha lampan fram det här. Jag ska släcka snart. Jag testade då dräkten. Och den var lite för kort i benen. Så jag köpte den inte, tyvärr. Men vi ska lite vidare på nätet efter en annan dräkt till nästa tävling i Kalmar. Om 3 veckor. Nu ska vi ladda bilen. Ja. Och vart är vi för barn? Vi är inte långt. Enköping snart. Enköping. Men hur långt är det kvar hem då? Oj, det är långt. Jag var långt. Det är, vi har nog 25 minuter kvar. Ja, oj. Det är några timmar kvar, men ja, det är nice. Det är timmar. We can slow dance naked in the moonlight. We can get so damn wasted out of our minds until we're happy. Until we're happy. Då går vi in, om vi får ordning på det nu, då går vi in på McDonalds och tar en, vad heter det, en sån där milkshake och sitter där inne med en ställa. Jag mår illa för vi äter typ ett helt kylgod, skojar du eller? Men vill ni ha någon dricka? Nej. Så bara sitta i bilen och blunda lite då. Jag kan ta det. Men det finns 3 flaskor i väskan här. Jag har med vatten. Men vatten är gratis, men nej, det är inte gratis längre. Om det inte är gratis då kan du bara gå ut och röra oss i alla fall. Gå in där och se. Okay. Så bara hit här att du måste ladda det. Okej, så nu sitter vi här och laddar bilen. Nu är det så svårt att åka. Vi är i Enköping. Det tar typ 3,5 timmar hem. Nice. Klockan är 7:15. Får du på 9:10. Ja, vi är hemma typ 10:30, mellan 10:30 och 11:00. Kul. Oh, nice! Det finns vatten. Hur vill du ha den här? Nej, jag har den där vatten. Det kommer inte in. Men jag vet inte hur jag har den. Ja, så vi ska åka hem snart. Är det här min? Men vi vill på ladda och är det här min? Ja. Mm. Jag har den. Men Benjamin, det kom! Det är inte mitt fel. Okej, så nu är vi äntligen hemma efter många om och men. Klockan är typ 10:30. Persika juice! Sanna, Benjamin är lite piggad i konstigt. Klockan är, nu är det en bild på Benjamin här, men klockan är 23:21. 10:30. Och det har varit en väldigt lång dag. Alltså vi har varit borta i typ så här 12 timmar. Nej. 18. Ja. Så att, men jag tänkte avsluta den här videon nu. Det är ganska sent om mamma sover för hon ska upp imorgon. Så. Men jag kom då 11 och jag fick ingen prick. Men jag är nöjd ändå. Nej, inte jag så. Nästa video kommer då ut, för det är en tävling igen, en Racing Star tävling. Alltså jag ser så skit. Vart är den? Vart är Racing Star? Borås, lilla. Men snälla, vart är den? Jag vet ju vart den är. Jag är så himla trött, alltså vi ser ju. Nästa tävling är i... Vart är den? Men gud, vänta, vart är den på riktigt? Nästa tävling, alltså jag är helt... Den är inte alls i Borås. Kalmar. Ja, just det. Kalmar. Om 3 veckor typ i Kalmar är det en ny tilltävling, Racing Star. Och då är vi 9 stycken och då måste jag komma 3 för att få prick. Så att det är mitt nya mål. Men ja, så vi ses då om typ 4 veckor, 3 veckor, något sånt. Men ja, det var allt för den här videon. Billy, ska du säga hejdå? Ska du säga hejdå? Okej, han sa då, säg då istället. Ja, men glöm inte att följa mig på Instagram också. Där heter jag Nathalie Larsson med 0 istället för O. Jag skriver det här. Så gå in och följ. Där uppdaterar jag massa bilder från alla tävlingar och så. Och videos och sånt. Men ja, så får ni ha det jättebra. Så ses vi i nästa video. Hej då!